Dagens kortis, regndansen. Vad är det för fint? Är det en fin tröja? Och vad är det? Skor. Och där. Väldigt fint. Och en tröja. Och de här kläderna som Ennis har på sig är från Ellos. För vi har ett samarbete med dem. Och deras kampanj H som är höststart. Är det mammas briller? Är det mammas briller? Ja. I'm spinning. I could always tell it was the end of the beginning. When you're coming over here, there's no need for pretending. I'm trying to be careless with the signals that you're sending. Eller är det en hund? Va? Är det en va? Eller en hund? Ja. Är det Ennis tröja? Har vi varit idag? Har vi varit på förskolan och hälsat på? Ja, det har vi. Det var... Det kändes bra. Hej, hej. Här är jag. Nu, Johan är inte hemma så nu får jag filma själv. Men ja, det går ju bra det jag tror. Svettig som vanligt. Jag alltså. Det är skitvarmt. Men vi har varit på förskolan. Det kändes jättebra. Det var bara en liten träff. Sådär. Sen är det föräldramöte ikväll. Då kan man ju ställa alla jobbiga frågor som man har. Ja. Och sen är det inskolning imorgon. Och första dagen ska Johan ta. Va? Vem är det? Johan tar första dagen. Och sen tar jag resterande. Jag tror inte det ska vara några problem alls faktiskt. För Ennis, han bara stegar in. Han glömmer ju bort en i samma sekund som man går innanför dörren. Ska du kolla spegeln? Cooling! Och ja, det är ju sånt där tjusigt väder. Så... Den här höstoverallen känns inte som vi kan testa på riktigt. Så därför så har vi kommit på en egen liten grej. Ja! Ja! Ska vi gå ut och testa? Ja, det gör vi. Thank you.
i overallen, ja. Den klarade testet! Och kom ihåg, prenumerera på kanalen. Och sen får ni jättegärna kommentera och gilla här på YouTube-kanalen. För då blir jag glad och peppad. Följ gärna bloggen nyponbebis.se och Instagram nyponbebis. Så ses vi snart igen. It's fun.